Socialdemokraternas nya ledare Stefan Löfven. Vad säger du om de här reklamfilmerna? Ja, vi fick ju ett uppslag där, men jag tror att det är inte riktigt svenska stilen. Du är inte riktigt redo för det? Nej. Du har ju haft ditt jobb här nu som partiledare i en månad. Du har naturligtvis inte hunnit säga så mycket konkret eller lova så mycket. Ändå går opinionssiffrorna bara rakt upp. Hur lyckas man med det? Jag tänkte fortsättningen då. Det är så här att nu har vi fått möjlighet att prata politik. Och då blir det skillnad. Och det är ju inte så att Socialdemokraterna är ett nystartat parti. Vi har ju politik sedan förut. Alla frågar, när kommer politiken? Och vi har politik. Sen behöver vi förtydliga och förbättra politiken på en rad områden. Och jag har varit tydlig med ett av dem. Och det är jobb. Vi måste se till att skaffa fler jobb till Sverige. Men kan du hålla med om den här beskrivningen lite grann? Att det är såklart efter en månad, du säger själv, politiken finns. Det är inte så att du går ut och sagt, vi ska göra det här och det här. Men du verkar ha fått en väldigt skjuts. Ja, jag har sagt att vi måste se till att ha fler jobb i Sverige. Vi måste ha betydligt större efterfrågan på arbetskraft. Det har varit mycket tal om utbudet av arbetskraft. Och det är viktigt att säga att vi arbetar med utbildning och se till att folk är klädda för framtidsjobb. Men du måste jobba med efterfrågan på arbetskraft. Och det har jag varit väldigt tydlig med. Jag tror att folk känner att det är rätt linje. Ja, för tittar man på de senaste opinionsmätningarna när man tittar just på förtroende så säger nästan hälften av svenskarna att de har högt eller mycket högt förtroende för dig. Hur skulle du analysera det? Vad beror det på? Ja, så det skulle jag fråga dem om. Jag vet inte, men jag kommer från en verklighet med verkstadsgolvet som min verklighet. Och sen har jag levt i näringslivet som faktiskt förtroendevald under många år. Och jag förstår den globala ekonomin, hur den fungerar, förutsättningar för svenska företag som enligt min uppfattning är helt avgörande för att vi ska ha något välstånd också i framtiden. Så att det är möjligtvis det i min bakgrund kan det vara, och sen tror jag att vårt budskap är bra. Det är lite lagom ödmjukt sådär. Långt ifrån Putin-budskapet. Men du har ju högt förtroende också internt. Hur skulle du beskriva din ledarstil? Jag vill väldigt gärna ha ett inkluderande ledarskap. Vi har jobbat mycket på både IF Metall-tiden, det som förut hette Metall, Svenska Metallindustriarbetarförbundet, med ledarskap. Hur gjorde ni då? Vi diskuterade vad ett bra ledarskap är. Om du kommer från verkstadsgolvet så hade vi ofta problem att erkänna att det fanns ett ledarskap. Ledare för oss, det var arbetsledare, lika med basen på verkstaden. Och då hade vi lite svårt att förhålla oss till det där. Men vi diskuterade igenom det och sa att det finns ett ledarskap. Har du förtroendeuppdrag i en fackförening eller politiskt parti så är du ledare. Frågan är bara vilken typ av ledare vill du vara? Och då diskuterar vi mycket och utvecklar ett ledarskap som bygger på öppenhet och delaktighet. Se till att många människor kommer med och är med och tycker. Hur gjorde ni konkret? Vi diskuterade mycket vilket klimat vi ville ha i vår förening. Så att våra klubbar, klubbstyrelser i avdelningarna, i förbundsstyrelser, på förbundskontoret så diskuterar vi mycket. När vi har ett klimat som är som bäst, hur är det då? Hur fungerar vi som grupp när vi fungerar som vi vill fungera? Och så beskrev vi det. Och så levde vi upp till det och försökte och utveckla metoder för att exempelvis öka delaktigheten så att fler kommer till tals. Och det är klart, det är en enorm styrka sen när man går till beslut. Har haft många människor med, många har fått tycka. Alla kanske inte fick precis rätt i alla detaljer, men många har fått vara med och tycka. Då blir ju för det första resultatet det bästa och många har fått vara med och bidra med sina perspektiv. Och sen när väl beslutet fattas så är mandatet mycket starkare. Då kan ingen backa. Lagspelare säger många om dig. Är det det du la grunden till där då på Metalltiden? Att det skulle funka som ett lag? Ja, det är oerhört viktigt. Det finns ju ingen situation när flera inblandade som bara en kan avgöra allting. Det är viktigt som ledare att du måste förstå din roll som ledare och ta det ansvaret som ledare och ställa dig längst fram och i de situationer du ska stå längst fram. Men också vara beredd att lyssna, inte bara vara beredd utan se till att stimulera delaktighet, att många är med och tycker och uppmuntra delaktighet. Uppmuntra de som vill vara med och se till att du får den. Skulle du säga då att det är högre tak nu med dig? Eller jag vet att du inte vill recensera någon, men är det så du vill att det ska storma omkring det och alla ska tycka? Det behöver inte storma, det är inte det som är poängen att det stormar, utan poängen är att om någon stormar upp så må ju det vara hänt om man har starka känslor. Det är också okej, men det är inte det som är poängen. Poängen är att du skapar en dialog som många känner sig bekväma med. Ju fler som känner sig bekväma och trygga i en diskussion, ju fler vill bidra och ju bättre blir resultatet. Hur skulle du beskriva dig? Vem är du i laget?
Ja, jag är väl lagkapten då, eftersom jag är ordförande så ska jag vara lagkapten naturligtvis. Så det ingår säkert, eller jag vet att det ingår i idrotten som lagkapten, att du får också se till att ta ett speciellt ansvar naturligtvis. Men, lite Susanna Zlatan. Förlåt? Lite Susanna Zlatan. Ja, det kan, vi får se om man får till någon klackspark där, jag vet inte. Men det får du ju vald för att du ska göra mål och vinna matchen, eller hur? Göra mål och vinna matchen, det ska man inte göra. Men det är också det är flera som ska göra mål. Det är, återigen, det är ett lagspel, det är oerhört viktigt. Att det är blivit... du en motvillig lagkapten, är det det jag hör? Nej, det är inte alls. Utan när jag väl har klivit in en roll, och då tar jag det ansvaret och gör det fullt ut. Inget annat håller. Men det har blivit så mycket fokusering, inte minst i politiken, på en partiledare. Det är hon eller han som ska vara allting, och det fungerar inte så. Vi är många människor som är inblandade i politiken, och jag vill att många ska vara med och ge uttryck för sina åsikter. Okej, okay, men lagkapten är du. Zlatan får du väl se om du vill kalla det för. Du får välja själv. Men... Ja, inget emot det. Skulle vi jämföra med Zlatan skulle det naturligtvis ta det som en Jag förstår. Beröm. Vi får väl se tiden an lite grann. Ja. Men du, med det här laget som du har format och med Socialdemokraterna så är det ju ändå många som undrar faktiskt, som du var inne på själv i början, var är politiken, vart är ni på väg? Och jag tänkte att det kan ju faktiskt också finnas väljare som funderar på, är det här mitt lag jag ska satsa på? Så jag skulle vilja erbjuda dig två potentiella väljare. Vi tänker oss att en bor i en storstad, en kvinna. Hon tycker det är toppen att få välja skola till barnen, äldreomsorg till gamla mamma, rutavdrag till rena räddningen, jobbar heltid. Och tycker att det här med snacket om vinster i välfärden är inte det största problemet, bara inte hamna på skatteparadis. Sen kan vi tänka oss en annan kvinna, låt säga hon bor i Sandviken. Tycker det är helt onödigt att välja skola och äldreomsorg. Tycker att rut är rena lyxavdraget för rika och vill absolut ha stopp för vinster i välfärden. Mm. Vem vänder sig Socialdemokraterna idag till? Vi vänder oss till båda två. Vi tror det är viktigt att det finns en valfrihet i dagens samhälle. Och det är viktigt att det ska finnas möjlighet att välja. Men det är också så att skattebetalarnas pengar ska gå till precis det avsett för. Vården och omsorgen. Det ska inte försvinna till bankkonton utomlands. Det ska inte heller försvinna till privata fickor inne i Sverige. Utan men det ska hänger gå till precis... med människor som lever i olika situationer? Jo, men det är fullt möjligt att hantera dem. Det är fullt möjligt. Om vi har valfrihet i Stockholm, du har flera val till äldreomsorg eller skolor, så ska det finnas den möjligheten. Däremot behöver vi vara tydliga på kvalitetskraven så att vi vet att pengarna går till det de ska, det de är avsedda för. Så jag tror att vi behöver skärpa kvalitetskraven vad gäller att ta äldreomsorgen till exempel, att du har rätt bemanning. Men jag vill ändå hänga kvar i hur människor lever och hur man har vant sig vid. Jag tänkte komma dit. Du tänkte komma dit, ja. Jag undrar lite grann, för du säger att alla, i princip alla ska med. Men är det möjligt i ett parti som är väldigt... Ja, det är fullt möjligt. För det var ju slogan som ni har kört med förr, och då valde många att nej, jag hänger inte på er. Ni är inte ett parti för mig. Ja, men det är absolut. Socialdemokratin är det. Oavsett om du arbetar på landsbygden eller tjänsteman i Stockholm, så det är klart att ett samhälle som vi utvecklar ska ju rymma båda två. Kvinnor, män, tjänstemän, arbetare, akademiker, forskare, invandrare, svenskfödda och så vidare. Det är klart att de ska rymmas i vårt samhälle. Vi kan ju inte skapa ett samhälle för bara några. Absolut inte, men jag tänker lite grann att regeringen har liksom haft en historia. Jag förstår att du inte tycker att de har den bästa historien, men sagt att vi tycker att det ska löna sig att arbeta. Det får vara lite tuffare om man är sjuk. De har liksom bestämt för den här linjen, ska ni med eller inte? Det du beskriver är att vi ska ha någonting där alla oavsett meningsskiljigheter följer med. Man kan älska RUT och hata RUT. Man kan älska kärnkraft, hata kärnkraft. Ni är liksom... Är ni partiet för alla? Nej, men alltså, om vi tar RUT som ett exempel så säger vi så här att RUT, det kan finnas behov för det, framförallt för barnfamiljer och äldre. Men vi tror inte på sikt att vi har råd att ha en sån reform för alla. Det är så här, vi har en begränsad mängd pengar. Vi får in ett antal skattepengar och de ska hanteras på ett visst sätt. Vi ser att vi har 350 000 arbetslösa, minst arbetslösa. Vi är långtidsarbetslösa. Vi har massor av människor som går på fas 3. Men vi har ungdomar som inte får någon utbildning. Då måste vi välja vad lägger vi pengarna på. Då säger vi på RUT så tycker vi det är okej att barnfamiljer och äldre som behöver det är okej. Så oavsett jag kan, vad man har för ekonomi, utan RUT. Så om man är barnfamilj och miljonär så ska man få RUT. Det blir svårt att dra gränsen om du ska ha olika inkomstskikt. Men vad är rättvisan då? Jo, rättvisan, det vill säga, för barnfamiljer är det säkert svårare att få tiden att räcka till.
det kan vi säga det är okej att prioritera det. Äldre behöver också mer städhjälp. Jag klarar att dra dammsugan själv, men för en äldre människa så kan det vara betydligt svårare. Så okej, inte RUT riktigt för alla i alla fall. Då får vi hoppas att det är barnfamiljer. Rikta in det. Okej. Rikta in det. Du, en annan fråga som en konkret fråga som har varit aktuell idag, det handlar om ett helt annat område. Det handlar om försvarspolitik. Det har berättats om att Socialdemokraterna, regeringen 2005, tecknade ett ganska långtgående avtal med Saudiarabien om ett militärt samarbete som visar sig ha lett fram till att Sverige hjälper till och bygger vapenfabrik. Vad säger du om det här? Först ska du dela upp saker. Det är två tempon här. Vapenfabriken, det projektet inleddes 2007 under nuvarande regering. Så det är inte den gamla socialdemokratiska regeringen. Du har rätt ändå. Det avtal som slöt 2005, det var en socialdemokratisk regering. Och vad säger du om det? Och jag har fått information precis bara för en ganska kort stund kan jag säga. Så jag har inte följt information. Men jag kan säga så här spontant så tycker jag det ser högst tveksamt ut att sluta sånt avtal med Saudiarabien. Det är lika bra väl att säga det. Men jag vill ha hela beslutsunderlaget så att se vilka val man stod inför. Men det ser väldigt tveksamt ut. Det här konkreta projektet med vapenfabrik ser betydligt ännu mer tveksamt ut. Det är väldigt konstigt måste jag säga. Så nu behöver vi få mer information på bordet. Så borde det rivas upp tycker du? Det är svårt som sagt när man inte har hela... Jag har inte beslutsunderlaget framför mig. Det har tillträtt för en dryg månad sedan. Så jag ser inte hela beslutsunderlaget. Jag måste ha det framför mig. Men det ser mycket, mycket tveksamt ut. Om du hade varit statsminister idag, vad är din magkänsla? Vad tror du att du hade gjort? Hade jag varit statsminister, då hade vi sedan länge sett till att vi hade skarpare regler på vapenexporten. Det blev ett sånt tillkännagivande i riksdagen i fjol. I maj i fjol beslutade riksdagen att vi uppdrog åt regeringen att återkomma med regler om vapenexporten. Vi behöver ha skarpa regler om vapenexporten. Betyder det att du skulle inte exportera vapen till ett land som Saudiarabien? Ja, det är precis det som är grejen. De regler som vi har för vapenexporten, de hanteras av en speciell myndighet, ISP, och de alltså strategiska produkter. Och sen har vi ett exportmaterialråd som tittar på... Fast jag hänger inte riktigt med. Tycker du att man ska exportera till land som Saudiarabien eller inte? Svensk lagstiftning är så här, och den stödjer jag. Vapenexport är i princip förbjudet, men utav strategiska och säkerhetsmässiga skäl så får vi ha export av vissa vapen. Då går det inte att säga på förhand exakt vilka länder som ska ha det. Men du ska hantera det väldigt strikt enligt de regler som riksdagen fastställer. Det var lättare att få svar på RUT tycker jag. Ja, men det är ju så här också att världen är inte svart eller vit. Utan vi har en vapenexport. En del vapenexport behöver vi. Men det ska vara väldigt strikta regler. Det ska hanteras enligt reglerna som riksdagen fastställer. Som myndigheten sköter och som är demokratiskt kontrollerat. Du får komma tillbaka och berätta mer om det nästa gång. Tack så mycket för att du kom hit ikväll. Tack.